Är inte pappa på diet nu? Pappa. Ja. Har sett din kod. Oh, tack. Ja, tack. Ska jag äta den nu tycker du? Nej. Du får lägga den i kylskåpet. Ja. Tack. Innan den smälter. Exakt. Ja. Mamma, jag ska ta fram maten. Du ska ta fram maten? Ja. Har du handlat något då? Nej, det var de gubbarna. Och gubbarna som har handlat? Ja. Jaha. Det är inte mamma som har handlat då? Nej. Jag ska ta fram det. Du fixar? Det fixar jag. Du fixar det? Jaha, bakchoklad. Det är för att du Tack. Tack så mycket. Och gröt. Och här. Men du vet vad? Ska vi bära in i alla påsar istället? Här, mamma. Tack. Idag så är coronaspecial och för vi sitter i karantän. Linus har fått positivt coronatest och jag har precis fått mitt så jag ska göra det snart. Men först innan vi packar in alla varor så kanske ni vill se hur vi har det i kylskåpet. Eller vill ni verkligen det? Vince? Ska vi visa vårt kylskåp? Mm. Här uppe har vi de legendariska nockosen såklart. Här nere har vi de legendariska Bevels milkshakesarna. Har också varit en av mina cravings under min graviditet, som många vet. Här har vi benäsås och här har vi min favoritsås. Linus favoritsås och min favoritsås. Vatten. Keso. Den här är riktigt god också. Sen här bakom så har vi ju massa marmelader och sylter. För att Linus tycker väldigt mycket om marmelad på smörgåsar på helgerna. Nej men sen är det gott och alltså, man kan ju inte bara ha nyttiga saker i en kyl. Det vore ju livet så tråkigt. Sen så har vi smör. Osten som är snart slut. Här har vi en banan som är väldigt mogen. Här har vi lite matlådor. Som vi faktiskt precis har testat och de är så goda. Lättsamma. Kvarg. Ägg. Vi äter så kokta eller stekta ägg varje kväll faktiskt. Det gör vi i nästan alla års tid. Här nere har jag ställt lite så här, men färdigt ris och jag ska ha kyckling. Här är lite färdig sallad. Här är sallad i alla fall. Här har vi Linus pålägg. Pappa. Ja. Har du sett din kod? Oh, tack. Här har vi vinskorv. Lite nötfärs. Färdig pasta till vins. Här har vi någon skinka från i helgen när vi gjorde pizza. Så att det här är inget vi brukar ha hemma. Men... Oj, hej, vad kommer du med? Och dina vovar? Ja. Är de snälla då? Vad heter han? Han heter Woffe. Woffe? Han heter Gigo. Gigo? Och han... Hur heter han då? Och han heter Roffe. Roffe? Ja. Ja. Har de fått någon mat idag då? Ja. Ja. Lite grann. De har ingen sugen. Vad säger du? Var de inte sugen? Oj. Nej men så här har vi lite så här färdigskivad kyckling. Köttfärsen var på att vi skulle göra tacos för ett par dagar sedan men vi har inte gjort det. Och ibland så gör vi det på kycklingfärs också. Eller vegetariskt, det är lite beroende på vad jag känner för. Och här har vi grönsakslådan också, den kan vara kul att se. Eller? Äpplen, allt är bra att ha. Tomater. Avokado. Ingefära. Potatis. Sallad och dadlar där under. Jag tycker att dadlar är väldigt bra att baka med om man skulle... Om man inte vill ha vanligt socker utan någonting annorlunda. Det eller agavesirap som vi har här. Det är bara... Oops. Nej men alltså det här är ju riktigt så här... Jag skulle inte säga att det här är en fitnesskyl utan det här är en familjekyl. Lite hälsosamt, lite gott. Ja. Så att säga fun light här tycker vi har vi fastnat mycket för nu. Så det är typ det. Vad de skäller. Om du får munnen. Kan du skälla? Han biter mig. Biter mig. Ska vi inte hinna?
Okej, nej men nu är det dags att packa upp varorna som vi har köpt då, och vi börjar med frysvarorna för det är mest akut. Vi har lite kvällning på Magnum just nu. Kul att jag säger vi. Men jag måste erkänna också att Linus erkänner också att just nu så är det väldigt gott. Och jag har fastnat för med dem med vit choklad just nu. Linus kör det klassiska glassar. Och sen så har vi lite hallon. Jag ska köpa mer. Så här har vi alltså en låda med typ bara frysta bär. Massa hallon och sen smoothiebär helt enkelt. Det går inget bra för Roffe tror jag. Hur går det för Roffe, Lins? Är han ingen snäll? Nej, jag har bara sett till en liten dag. Han vill inte åka. Han vill inte åka? Nej. Han vill inte åka morsen ibland. Nej. Han vill inte åka morsen. Jag är inte undra på att han skäller när han får sådana smällar i huvudet. Det blev ju lite rännande fram och tillbaka så jag har dukat upp allting på köksbänken istället. Så, då har vi lite citronmeliss här. Allt är gott. Bananer, tomater, paprika, sötpotatis, potatis, morötter, ägg, keso. Sen juice utan tillsatt socker, mild yoghurt till Vins, kvarg till oss, rågkuddar, majskakor, granola, sunlight, lite kanel, havregryn. Sen har Linus även beställt potatismos i pulverform och jag är väl inte ett jättestort fan av den, men ja. Sen lite tomatpuré, det är alltid bra att ha hemma om man ska göra såser eller om man ska göra hemmagjord pizza och göra någon annan. Halloumi, falukorv till Vins, risgrynsgröt till Vins, han älskar risgrynsgröt. Sen har vi även lite bröd här, den här köpte jag till honom också. Kusasost och sen så har vi de berömda såserna. Ja. Rambanen, tror du att din tandkräm har kommit nu? Mm. Ja. Ska vi kolla? Ja! Ja, äntligen! Vi hade din tandkräm tog ju slut. Ja, den tog slut. Ja, blev du ledsen då? Ja. Ja. Men jag tyckte om vi just tandkräm. Ja. Det tog men ungefär tog... sa du då. Först tyckte du inte om den? Nej. Nej. För du vågade inte prova. Och sen tyckte jag. Sen den. Tyckte du om den. Du har ju en favorittandkräm eller hur? Som du tycker om. Och sen så tog den slut och vi kan se er att hela världen rasade och med en trött Vins så gick det inte så bra. Så att, men ungefär efter 25 minuters övertalning gråtandes inne på toaletten så vågade han prova Greta Gristankräm som vi har. Och insåg att nej men den var ganska god också. Sen så, det är 2 dagar sedan vi beställde maten. Så att nu har den äntligen kommit. Så, ja. Han har tjatat varje dag på den här tandkrämmen. Så han blev så glad. Ja, till slut så åkte man på det beryktade viruset. Covid-19. Covid-19. Det är så många som ser så olika, jag vet inte vad som är rätt. Men jag mår ganska bra. Jag är lite så här mild förkylning, känner mig lite tröttare. Jag är typ för sjuk för att vara frisk, men jag är för frisk för att vara sjuk. Förstår ni vad jag menar? Jobbigt läge, det är nästan så, jag ska inte säga att jag önskar att jag vore sjukare, men jag orkar fortfarande göra en hel del saker, men jag känner att jag blir lite trött utav det. Typ. Det kan ju vara latmasken som kryper fram också, jag vet inte. Hade en hög släng av feber som kom efter jag fattade att det var corona och fick reda på det. Och sen gick den ner och sen har febern hållit sig låg. Och idag så har jag känt att jag har kanske 25% smak och doft kvar. Vilket är sjukt störigt. Men jag vet, jag har tydlig
preferens på vad jag tycker saker och ting smakar. Så det blir helt, känns helt galet när jag dricker en Nocco till exempel och känner så här. Jag vet ju vad den smakar och sen så slår det inte riktigt igenom. Men jag känner ändå, jag drack en mango förut, jag känner att det är mango, men ändå inte vad mango smakar. Så jag hoppas att det ska komma tillbaka så snart som möjligt. Precis som för Denise så tycker jag också att det känns jobbigt att ha all verksamhet hemma. Med att vi fortsätter jobba, vi vloggar, vi proddar content och sånt, det är främst hon. Allt annat ska tas om hand om. Det ska svaras på mail och sånt också, en viss del. Det är som en sitcom-show här bakom. Jag får stänga lite, det är bra att de har kul. Vad gör du då? Kolla. Du kollar lite på det första paket här. Eller hur, mamma? Eller hur, Vins? Jag har inte Vins, jag har en brandman. Okej, hej brandmannen. Nej. Hur mår du idag? Jag mår bra, brandman. Ja, vad bra. Han och pappa sin... Kolla! Oj, oj, oj. Vad är det i de soporna då? Vad är det i de soporna, tror du? I sopbilen. Ja, är det skräp? Mm. Det är faktiskt lite kämpigt att dra hela lasset själv. Att ha arbetsplats, filmstudio och förskola under samma tak. Med en sjuk sambik. Så att, ja, nej men så att jag försöker pussla ihop det här och jag känner inte riktigt att min energi alltid räcker till, för att jag ska ändå vara ärlig, jag har känt mig ganska sliten i musklerna och väldigt, väldigt trött. Så att jag ska göra test nu, så får vi se om det är positivt eller negativt, men i övrigt så säger jag att vi är friska. Vi har inte hosta eller snuva eller feber eller så. Men så att jag vet inte vad den här tröttheten riktigt beror på. Sen har jag den här kanonkulan också som säkert tar lite energi. Många prickar små helt enkelt. Men det löser sig. Planen då? Planen är ju att ta sig igenom den här veckan nu. Vara symptomfri helgen. Då får jag göra nytt test på måndag och att det är negativt. Och sen kan livet så småningom rulla igång igen. Saknar inte gymmet så mycket än. Det kommer nog komma snart. Jag tycker hittills att det har varit ganska skönt att vila. För typ få bort all träningsverk. Få bort alla slitna leder och andra kroppsdelar. Och bara foka på att ta det lugnt. Men det är klart. Man känner ju att man är understimulerad. Trots att man är sliten av sjukdom. Får vi se ifall det blir deppigt för mig också, eller ifall vi kan kicka igång med lite sommar och koffein och bli tvåbarnsfar och sånt. Jag tror det kommer gå bra. Man måste se det positivt. Sist men inte minst, tack för att ni kollade på den här vloggen. Glöm inte att kolla våra tidigare vloggar här. Tumma upp och följ kanalen. Vi ses snart igen. Kör på dig, Linus. Ja, just det. Hej då.